den här matchen som alltså innehöll tre mål, och det blev så att hemlaget, de gjorde sina mål i den första halvleken, inlägget från Selin och sen skottet då från Sigurd Jonsson, vilket betyder 1-0. Och även om han själv tyckte att det viktigaste det var att laget fick poäng, så är det klart att då var det säkert ganska skönt för honom att fira EM-platsen med ett mål. Mycket anfall från Sundsvall via högersidan. Erik Larsson var strålande i matchen. Det här inlägget till Silva var riktigt vackert, och detta betyder 2-0 för hemmalaget. Detta i den första halvleken, och dessutom i den första halvan av första halvleken. I andra halvlek så skulle Sundsvall skapa fram mer chanser, bland annat när Sigurd Jonsson testade det här skottet, och det där är inte speciellt långt borta från hans andra mål i matchen. Han har en giftig högre fot, islänningen. Sen kom då reduceringen, och det var ingen mindre än Thomas Joel Nielsen som nickade in 1-2 mittbacken. Den danske i Falkenberg som satte reducerande 1-2. Och då kändes det som Falkenberg var riktigt på gång. Det blev lite stirrigt i Sundsvall. Men trots det så skulle det dessutom skapas mer chanser framåt för Sundsvall. Och detta efter högerkanten. Det var Eklund som hade den här fina sekvensen som han hade i faktiskt sina första minuter i Allsvenskan den här säsongen. Sen på slutet, Kroger som ville göra det lite spännande en gång, den här möjligheten till Jesper Karlsson som testade, unge 17-åringen som testade Tommy Naurin som stötte ut, och detta betyder också att det blev 2-1 till Sundsvall. Och